start, Tobbe. Henry? Nej, jag trodde han skulle landa, ja. Så att han kommer bakom skogen här någonstans nu. Jag hör han. Han kommer inte fort direkt.
Har du en sån här monstermaskin, Tobbe? Har man gigantiska powerboxar och sånt? Ja. Men jag ser det här. 72 megawatt. Här är otroliga kraftiga acket. Och sen ser vi alla powerboxar här inne. Tre stycken. Ja, det är... Det är den riktiga. Jag tror jag ska fullfölja min ursprungliga tanke heller. Byt ställmekanism. Nu växer ett ställ, men vad heter utrullningen? Här ser vi den extrema setupen. Dubbla trottelservon. Ja, det är bra. Här är vi powerbox-sektionen. Mm. Och så den otroliga power-switchen här. Ja. Ska vi göra en check vad han har för värstingsservon. Kan det stå på de här? Bling, bling. Oj, 30-10. 30 kilo dragkraft, va? Ja, minst. Lite till. Bäst vi kollar vad han har på höjden också. Ja, sitter nere och står grav med på skiten. Vad kan man ha på sidan då, tror? Det är ännu värre förstås. 50 kilos. Ja. Graupner. Bling, bling. Så ser jag att du har kolfiberarmar. Specialhårdvara. Mm. Behövs grejer för att flyga en sån här. Inte billigt. Här har vi fina inspektionshålet till motorn. Kan vi se en sån här värsting del som är en DL50 och inte en DL50 kopia som cirkulerar av där ute. Sen gillar jag speciellt skorstenen här. Den är väldigt vacker, Tobbe.